1.21 är äntligen här. Och i den här uppdateringen så finns det en liten grej som jag har väntat på kanske 10 år, kanske ingen om det är väldigt lång tid i alla fall. Och det som jag helt enkelt har längtat efter så länge nu är det som jag håller på att crafta just nu. Alltså en crafter. Den här lilla prylen. Automatisk crafting har jag velat haft så länge nu i Minecraft. Och nu äntligen har vi det. Så jag ska försöka crafta en till, tänker jag mig. För vi ska faktiskt börja bygga en maskin direkt, hade jag tänkt. I detta avsnittet. Och så gör vi en till. Finns den? Ja, den finns här. Nice. Så, crafter. Vi ska faktiskt dra till Nether. Vi ska bygga om en maskin där. Som jag har velat bygga om länge nu. Eller ända sedan jag har hört att det ska komma helt enkelt med autocrafting och allt det där. Och vi ska helt enkelt till våran guldfarm som är här borta. Och vi ska förvandla golden nuggets till guldblock helt enkelt. Så här. Så hur systemet ser ut just nu är att allting kommer in här. Det sorteras och golden nuggets tror jag först. Ja. Yeah. Golden ingots. Eller om vi kan på något sätt få in det så att den kommer in i själva maskinen också. Ja, vi får se hur vi gör här. Men först och främst behöver vi hitta en tutorial, för jag har ingen aning hur vi bygger detta. Okej, så jag har hittat en designer. Nu ska jag bara vara smart nog och förstå hur den här funkar. För jag skulle vilja fortfarande att det här systemet funkar fortfarande. Som är själva kylker, lådor, fyllarna. Jag kommer tillbaka när jag har en idé. Okej, så jag har någonting. Jag vet inte om det funkar, men vi testar och lägger ner 9 där. Oj. Har vi någon sån också? Okej. Vänta, så kommer den alltid att... Okej. Kanske att jag har hittat någon lösning här nu. Så vi behöver massvis med... Vi kan ta lite såna. Och sen en stack med såna. Så jag hittade den här designen. Och om vi lägger in en stack här nu. Och fyller den upp. Okej, den delen funkar. Okej. Nu får jag funka den här biten. Funkar den här biten, då är det ju färdigt. En till. Nej, det var slut på. Vänta. Så. Okej. Vad händer om vi tar ut det här? Sen lägger in en. Så lägger vi in 2. Så lägger vi in 3. Ja, nu vet jag vad som är felet. Eller, jag vet. Jag ser på videon som jag följer vad som är felet. Det är att vi måste ha en komposter precis här. Som går in i den. Och så ska vi ha en comparator så. Och sen ska vi bara hitta hur mycket vi ska lägga här i. Vi måste hitta den, först och främst någonting att lägga i. Carrots skulle vi kunna lägga i, men ja, vi tar carrots. Så vad jag antar då ska hända är att när... Okej, vi ska fylla upp den tills det slocknar här. Där är den slocknar. Där är den inte tänd, va? Så lägger vi in en till. Okej. Behöver vi nog lägga in mer, va? Så om vi lägger in en där nu. Det funkar!
Och sen så ska vi koppla upp den här maskinen till den här, är det tänkt. Om vi tar bort den här och så får vi dra hela vägen. Behöver vi självklart mer hoppers? Har vi det här? Jajamän. Så. Så. Och så. Nej. Så. Så helt enkelt, om vi tömmer vårt inventory och lägger in alla redstone-grejer. Så om vi nu tar... Det märker vi också ta bort. Om vi nu tar alla golden nuggets här och lägger upp den här i... Så vi fyller de här liksom. Jag hoppas nu inte de här kommer liksom fyllas upp när man står där uppe, utan jag hoppas att det här kommer ändå gå ganska smooth liksom. Vi ser, har det kommit något guld nu i... Jajamän, jag har det. Oh, nice. Det här har jag velat göra så länge på den här formen. Just det, vi måste ju koppla in också. Det måste vi göra också. Vi måste koppla in så att den här hoppern... ja, just det, hur ska vi göra det här? Ett jobbigt sätt är ju att dra en hel hopperlina ända hit bort. Ja, jag tror nog nästan det får bli faktiskt. Det kommer bli lite drygt att ha en hopperlina som går över hela farmen, men... vad ska man göra? Jag hade säkert kunnat bygga det här lite mer strukturerat, men... Nu blir det som det blir. Jag tror det där är rätt nu. Så helt enkelt så... Gold ingots kommer gå den här vägen. Och kommer gå in i... den här... craften. Och... allt det här... går in i den. Och sen så går vi upp och testar formen. Och så står vi här en liten stund. Det känns ju som att det kommer spana för mycket... att den ska kunna hantera. Vi testar redan nu. Bara se hur det ser ut. Okej. Okay. Det ser ju ändå ut som att den har... Den verkar ju ändå hänga med. Men det känns ju typ som att vi har lyckats med detta. Just nu är det guldblock som hamnar där. Men jag känner att jag vill stå en längre stund bara för att liksom... vara säker på att det här är lyckat liksom. Så jag står här ett tag. Okej, jag står här på ett tag nu. Nu ska vi se om den har hängt med där. Eller om... Oj, nu gick vi ner för långt. Hänger den med? Den hänger med alltså. Det... Den är... Alltså den till och med... Huh. Där ser man. Hur mycket... guldblock har vi fått här nu då? 35. Här har vi massa gold nuggets som behövs omvandlas också. Då egentligen hade vi kunnat ta bort hela det här guld lagergrejen. Eftersom att den här behövs inte längre. Så den tar vi bort. Och så har vi några sådana stenar. Polished andesite. Så. Det här är sjukt, tycker jag faktiskt. För nu har den gjort om till... Eller här har den inte gjort om dem, men... Här liksom guldblock nu. Så detta är ju en av sakerna som är nya då i 1.21. Det andra stora är väl de här trial dungeons-grejerna.
Och det tänker jag att vi ska utforska i nästa avsnitt. Det här kanske blir ett jättekort avsnitt, jag har ingen aning. Ett kort och kanske lite halvtråkigt avsnitt, men jag känner att jag ville bara visa detta som att detta är någonting jag har sett fram emot länge i Minecraft nu. Och nu har jag byggt om den här maskinen. Jag kommer bygga om många fler maskiner. Och yes. Så jag tänker att vi avslutar klippet här då. Så kör vi en trial dungeon i nästa då. Så tack så mycket för att ni har kollat. Ha en bra dag så hörs vi snart igen. Hej då.